Tänkte faktiskt kolla oss omkring. Det finns nämligen människor som fiskar här, vet du. Så vi tänkte kolla in läget, hur det är med strömmingen här i vattnet. Hallå där. Hej. Ursäkta mig, är du fiskare? Ja. Är du det? Är det okej om vi ställer en fråga till dig här? Okej, do you speak English? 50-50. Okay, I just want to ask one question. Is there any fish in this sea? Yes, there is. It is? Yes. Okay. Very big fish. Oh, what kind of fish is? Is it like gädda or lax or something? No, it's the fish lax. Men gädda, abborre, suttare. Ah. Did you get any fish today? Small fish. Small fish. And one gädda och many of brax. Ah, are you gonna eat these fishes? No, I don't eat it. Okay, because we are making a little document about. Okay, but have a nice day. It was nice talking to you. Thank you very much. Ja, som sagt, där kan vi se att det går att fiska i Magerungen om man vill. Man kan få gädda, braxen, abborre och sik, om man vill. Det gäller bara att ha lite tålamod. Tack för mig.